Varje gång jag tittar på den här Volvo så inser jag att den blir bara sämre och sämre skick för varje år som går. Men den funkar perfekt som vinterbil. Så jag ska testa att starta den och se om den faktiskt kickar igång. Så ska jag fixa i ordning den lite inför vinterns äventyr. Kan jag börja med att lära mig att komma in i bilen? Jävlar! Se, hoppa över från den här sidan. Oh my god, det är helt blött här inne. Batteritorsk. Aha. Det var inte ens ett batteri här i. Vad fan. Ding. Ska jag vara ärlig så är det nog mig själv jag ska skälla på. Hur att jag plockade det här batteriet till E30 istället. Så att jag kan inte bli arg på någon annan än mig själv. Jag hade lite att fixa här, men jag kanske borde visa er lite mer av vad jag kanske borde fixa inför besiktning. Hoppsan! Det är lite rostigt där nere. Jag tänker att vi prövar att starta den och se om det går. Here we go! Den har ju ström i alla fall. Så för fan då! Jag trodde ju inte det här när jag skulle göra ett intro på mojoken att den skulle ha soppatorsk i alla fall. Men jag tankar den lite. Jag saknar min antenn. Som någon har tagit bort. Jo. Jag tror någon har slängat den. Fan skulle de slänga den men inte ta den. För att soppa är dyrt idag. Det är inte vinterdäcken här på den där. De kan ju vara slitna. Kanske köpa det med. Okej. Nej men alltså den startade innan. Jag tror den bara är sur. Ja, nu är den dum. Jävla bil. Drar vi på cranken in. Hej då. Alltså, som ni förstår så ville den ju inte starta längre. Det är väl typiskt. Den har ju alltid startat när jag velat att den ska starta. Så det var inte så bra. Det var egentligen inte därför jag tänkte göra det här avsnittet. Utan tanken var att jag skulle byta någonting som jag vet att jag behöver byta. Som jag har fått en doneringsbit av en kompis från en så kallad stödlager. Som på min bil skulle behöva bytas. Jag kommer ju behöva fundera på varför den inte startar riktigt. Samtidigt ska jag visa er hur den här batteriballen ser ut här under, för det var fan inte vackert. Massa grejer jag egentligen behöver göra på denna inför besiktning och inför vintern. Men vi får se hur långt jag hinner. I det här avsnittet i alla fall. Men det blir ett make-avsnitt med Marre och Joken. Roligt! Den typ säger till mig att jag måste ta hand om den bättre. Men det är ju trots allt bara en vinterbil. Och den är i bättre skick än den jag har. Så min plan nu det är att lossa bultarna som sitter uppe i karossen. Och plocka av den gamla helt enkelt. Sagt. Planen till denna filmen är att jag ska försöka preppa den för besiktning. För sen är den enligt matte skattebefriad. Och det är ganska bra. För då innebär det att jag har 2 år till nästa besiktning istället för 1 år. Och när man har en sån här vinterbil så bara rostar den mer och mer för varje år. Det blir bara värre och värre. Så jag kommer ju behöva göra lite rostlagning med inför denna besiktning då. Då undrar man ju såklart, hur kan en vinterbil se ut under till? Jag kan visa. Trösklar. Ja, ni ser ju själva. Det bara trillar av här. Och egentligen är det väl en av de delarna som jag vet jag måste göra. Sen får vi väl se. Helst vill jag ju inte hålla på med lyftpunkter och så. Men jag ser ju att här bak, på bakre lyftpunkten, så är den ju inte heller så fin. Det är hål lite där inne, så det är inte så bra. Batteribaljan som sagt. Kan ni ju se här. Av att döma. Här är ju, nu har jag ju plockat av batteriet igen, men här är ju batteribaljan. Så den sitter ju inte fast. I princip rost hela vägen här. Så det räcker ju säkert med ett kast en kväll så kommer batteriet kanske riskera att åka av. Det är ganska illa i alla fall. Fy fan. Så att den här hänger.
med ingenting typ. Drar jag av här så blir det nog bara värre. Usch. Mer på en vinterbil som man kan se. I alla fall på den här. Ja, ni ser ju själva. Fogskummat, det ser för... Ja. Alltså jag kan vara helt ärlig och säga att jag hade inga förväntningar om något annat, men då förstår ni ju själva. Men jag ska absolut inte klaga, den här bilen har ju verkligen bara funkat, varit jätterolig att köra med det få vintrar vi har haft här i Östergötland. För det kommer ju inte snö så ofta här. Ja, ni ser ju. Oj, stackars joken. Men om vi går till det jag faktiskt ska börja med, vilket är typ ändå en av de typ, jag skulle ändå säga att det är lite roligare jobb. Det är ganska svårt att visa på plats, men det är på gränsen. Ja. Sen är det för att jag minns bara att för vad kan det vara, 2 vintrar sedan, då sköt jag drivaxlarna. Och då minns jag att man kommer att tänka på att stödlagret kan vara bra att byta. Så det är väl bara att köra på. Så får jag väl laga rost sen. Det är inte lika roligt att titta på YouTube, tror jag. Speciellt inte när jag tänker att jag inte kommer att göra det här för att den ska hålla i 100 år till. Utan jag vill bara lösa det så att jag kan besikta den. Ni fattar vad jag menar. Ja, de har ju inte monterats riktigt. Ja, de är lite dåliga. Oj, nu ser man ju. Ja, jag ska visa er snart hur det här ser ut. Eller så ska jag visa nu. Okej, vi kollar på den. Ja, bultarna, det spelar ingen roll. Men kolla här. Alltså, jag kan ju liksom plocka av den här. Fan vad gött. Jag kan dra av den om jag vill. Så då var den. Det var på det tiden då. Tack Dante, säger jag. Kära kompis. För donatordel. Så det är inte jättekul att skruva vinterbil, tycker jag. Jag har ju roligare bilar att pilla med, men prioriteringar, saker måste göras. Sista kvar. Ja, som ni ser. Här är en gammal. Det var dags. Så vi sätter dit den nya nu. Byter och sätter dit gamla Hardin bara på nya. Så blir det super.
klockan är väl 2 på natten. Dags visar jag nattens fångst. Och jag är jätteglad för jag har en ny dörr och att den dessutom var vit. Ja, en ny dörr. Förhoppningsvis så kan jag ju öppna och stänga dörren framöver. Jag och Matta har väl bytt handtagen säkert 5-6 gånger. Men det är någonting med mekanismen inuti. Jag tror kanske till och med att de här stagen där inne är lite brutna och bändna. Så att det här blir nog skitbra. Så att har väl stått i en lada någonstans och nu är den här. Äntligen ska den i joken. Någon gång. Måste nog ändå vara ärlig och säga att jag tycker den här är i bättre skick än den som sitter på. Eller har jag fel? Egentligen samma. Jiha! Då var den på plats. Så att skönt att få det gjort. Det har ju behövts göras i x antal år. Så näst på tur är väl att se om man kan få dit den här dörren. Och därefter se om jag blir klok på varför den helt plötsligt inte ville starta mer. Men det är kul att vara igång i alla fall och skruva lite igen. Har ju varit iväg ganska mycket sista tiden. Utomlands och allt möjligt vad det varit. Så även fast detta är inte egentligen den jag borde prioritera mest av allt så fick det bli den. S14 ska ju med reggas. Står här borta. Och dessutom så ska jag ju fixa i ordning E30 inför nästa säsong. Jag håller på att träna ganska mycket inför säsongen i riggen som vi har skaffat som står där hemma. Så tanken är också att jag ska börja köra lite streaming på det och så. Men en sak i taget. Och E30 fick sig en liten kyss sist så det blev väl lite kosmetiska fix också. Väldigt fin. Ingår i priset. Sen så är jag lite inne på ifall jag ska putta fram bilen lite. Hur långt står den då? Sådär, så att jag kan öppna dörren. Då blir det steg 1. Jag och Elsa, vi ska plocka bort dörren här. Sen sätter vi dit den nya. Sen ska vi även byta låsmekanismen. Och det får vi se om det blir ett fall vi gör till denna filmen eller om vi gör det i ett annat avsnitt. Men dörren kan vi byta i alla fall. Skillnaden också är att den andra dörren har vev och det här är ju elmekanism. Så jag måste fundera på om jag vill flytta över det eller om jag ska köra med väven bara för att det är hederligt. Det funkar ju lika bra ändå. Så du får mecka på. Välkommen Elsa. Tack. Till dagens video. Tack. Jag brukar säga dagens tips, men jag har inte egentligen så om en bil är lite högre kan man balansera den här. Men det kan jag inte nu. Det är inget att trycka Så. på det. Så Kan nu den igenom hela hålet? Ja, så då gör man så här. Drar man typ ut den här. Ja. Men det kan vi ju ta när vi... Har lagt ner den? Ja, precis. Det gör ingenting om det blir lite senare. De kunde ju vara jäsligt 3 timmar också. Okej. Det är bråttom. Det är bortom. Det är nice att jobba under press. Ja. Vi har bullar vi ska göra. Jag bullar inte. Bullar i ugnen. Just det, vi har ingen bulle i ugnen. Vi ska inte göra en bulle i... Vi ska göra en bulle i ugnen. Ja. Hem och göra bullar. Ja. Nu är det så här att jag har en skruv kvar. Är du redo då? Jag håller på min sida, den där är på din sida, där håller jag ju inte. Ja, jag tar den. Du tar den. Nu kan vi gå ut. Så kan du lyfta dörren och ställa stolen under. Går den upp då? Så ja, så slipper du. Men om jag håller här då, dörren. För du. Vänta. Så. Och så drar man ut den så här. Det är dagens hack. Så vi kan lyfta på den på stolen och så. Tack. Så. Dagens här. Dagens hack. Oj, perfekt. Yeah. Nästan. Lyfta kabeln. Kabeln. Den kan ju inte vara den då. När jag ska köra el sen, då måste jag byta. Med elhissarna? Ja. Så att just nu så låter vi det vara. Så där.
Alltså här om du vill ha elhissar så Men måste jag du... tänker vad den gör nu. Är det för upp och stängning? Det är typ så här lampa, centraler, ja exakt. Ja, då kommer vi in lite och så kan vi ta bort den där. Jag minns inte vad. Marita, vet du vad vi hade tänkt göra egentligen? Man hade kunnat höja lyften och ha den på. Ja, men... Det är också, men jag menar ha dörren ovanpå. Ja. Ja. Handtaget lite. Det åker inte ut det. Jo nu. Långt ner tror jag. Det känns som att det är en gammal bil jag stänger dörren på. Jag vet inte om det ens är så. Jag kanske kan inte uttesta först så att vi inte ändrar något vi tänker. Nej men nu funkade det. Perfekt. Det var bara att man behövde lite mer pondus. Jävlar vad den ser ut. Så där snabbt gick det att byta en dörr, 4 skruv och lossa en kontakt. Men jag vet inte riktigt än om jag kanske skulle byta till elhissar igen. Men som ni ser så har den ju varit med i en lada lite. Så att den passar ju ändå bilen. Det är ju lille joken. Ja men det kanske får bli allt för denna gång tänker jag. För har lite annat jag måste hålla på med denna veckan som kommer ta upp lite annan tid. Så dagens avsnitt är avklarat. Joken och Marres lilla vinterfix. Så nästa avsnitt så tror jag att jag kommer se till att kolla över varför den inte startar. Kanske någon redan nu som bara kommer med massa idéer och så. Jag tar varmt emot alla tankar och idéer på vad det kan vara. För att jag kommer behöva kolla på det. Förr eller senare, så inför besiktningen blir det också lite rostlagning och så. Men vi får se om jag tar med det i ett avsnitt eller om vi skiter i det. Men tack för att ni tittade så syns vi i nästa veckas avsnitt. Ha det gött!